Där är Lix. Där går det vilt för sig. Och där håller vi till den sista timmen eller två på kvällen. Men ikväll har jag varit förnuftig och gått hem tidigt. Jag vet inte om lyden nerifrån går in. Men jag hoppas att det går in lite grann så att det pejlar lite av stämningen. Skulle vi ha levt. Ja. Nej, jag får se på tandläggningen. Ser man ju en bra jobb. Ja. Kan du se någonting? Där uppe har vi Lake Tahoe, baksnön där uppe. Baksnön, ja. Ja. Bak de backarna där. Ja. Så ser det som markiser med de tonen som hänger nedgående. Ja. Så är du glad med den här? Mm. Ja, det är ganska artig. Det är fin och grönt smak. Ja, den är fin alltså. Det är säkert det jag gör att se. Nej, jag är inte så bra. Men du fixar lite upp. Vill du få fixa? Där är den mest direkta vägen upp till Lake Tahoe. Men här är John. Ja, han... Ja, men vi vet. Han gör det här. Ja. Hi, Johnny. Did I wake you up? No? Good. I'm just lazy. All the hell, it's gonna be lazy. För det var bilden han i avisen på den dag. Jag tror det må vara han. Oh. Som kommer här och är volunteer, frivillig. Nej, jag tror inte det. Nej, det är inte han. Nej. Han sitter där och vilar på att han... Where do you, you live in some other state now, don't you? I was in Alaska. Oh, in Alaska? Yeah, I came down 2 years ago. Where's that? I sold everything up there I had. Getting too cold and too much snow. Yeah. These old bones won't take it anymore. Is that right? Yeah. Well, the climate here, it can be a little cold, but you don't have the snow. Not down much. In here. But you not were much. From here then originally, right? Born and raised up here. Yeah. Yeah. So you must know Marge. Do you know Marge Bay? Marsha Bay. She lives right up here on Centennial. She's lived up there for about 20 years or something. Oh, yeah? No,
I was up in Alaska for 48 years. Oh, okay. And kan du tro at det helsedirektoratet tillater det stedet her? I imagine that star will be my head. Yeah. But he's out there, he opened the door and he just gets out of there. Did I stop and notice that? Need to be told. Ja, Ola, jeg så på den, jeg tror det. Den timer an da, sånn som folk... Det er så høyt du kan klatre før du faller ned. Det var høyt. Det var høyt, ja. Hei Nina, vink til meg da vel. Sling meg et kyss da vel. Han prøver å få meg høgda her, men jeg vet ikke om jeg klarer det, jeg får nakkesperre. Det er som moren min sa, jeg brekker nakken den, Nina, sa hun. Det er den som lukter vanilje. Det ser ut som et puslespill. Ser du det? Ja. Den lukter vanilje. Du kjenner det. Men hvordan fikk hun før seg at hun skulle bygge dette her da? Hun var fra England og ville bare... Men hun hadde noe... Royce og alt inne i garasjen. Så det var sånn opplegg her også, ja. Ja, det var privat hjem. Ja, jo, men. Som entertainment hjem. Ja. Det slutter med omvisning, det er sikkert for sent, ja. Ingen. Er det hva du har gjort da? Are you watching him? There it is. Where? I want to see. Look into it. Look at this wall. Ja, jeg har med litt mennesker. De gjemmer seg bak trea bare. Ja, de gjemmer seg bak trærne. Det skal jeg ikke ha med. Og vi har bikkja også. Ja. Det er en tre. Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva er det?